3 eller 4. Låt y är lika med x upphöjt till 3 minus 3x som jag har skrivit där. A, frågan bestämd derivatan, så har vi y prim är lika med 3x upphöjt till 2 subtraherat med 3. Bestäm derivatans nollställen, så har vi a, b menar jag. Så har vi y prim är lika med 0, så har vi 3x upphöjt till 2 subtraherat med 3 är lika med 0. Där har vi båda led med 3, så har vi 3x upphöjt till 2 är lika med 3. Dividerar vi med 3 så får vi x upphöjt till 2 är lika med 1. Tar vi roten ur så får vi x är lika med positiv negativ 1. Så har vi c där nu då. Bestäm extrempunkterna. Det finns två sätt ni kan göra. Så får ni y bis är lika med 6x. Så y bis 1. Där vi 6 multiplicerar med 1. Då får vi y bis 1 större än 0. Det skulle se ut så här. Från negativ till positiv, alltså minimipunkt. Så y bis negativ 1, så har vi 6 multiplicerar med negativ 1. Det vill säga y bis negativ 1 är mindre än 0. Så från stor, alltså positiv, till negativ, så har vi maximipunkt. Så vi tittar på maximipunkt nu då. Så har vi kan titta här. Så när x är lika med 1, nej, negativ 1 så vi är maximipunkt. Så den här är negativ 1 upphöjt till 3 minus 3 multiplicerar med negativ 1. Så har vi positiv 3 minus 1. Så har vi 2. Och minimi. Så har vi 1 och har ni då 1 minus 3 multiplicerar med 1, så har vi negativ 2. Så det är vår maximi eller minimi. I det rita kurvan säger den, så vi kan väl testa derivatans tabell. Så har vi x där, y prim där och sen y. Så att vi ser hur beter sig, minus 1 och 1. Och sen det är 0. Det är 0. Så om vi tar negativ 2 till exempel. Vi använder y prim där. Så har vi negativ 2. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 2. Upphöjt till 2. Så 3 med 3. Så den här blir positiv. Så blir det positiv. Om vi har 0. Så den här blir 0. Så har vi negativ där. Om det är 2 till exempel, det är exakt samma, det blir positiv. Exakt samma som negativ 2, det blir positiv. Allt den här så blir större. Ska vi se så här. Så. Ska vi se om det skulle se ut så där med vår miniräknare. Jag har skrivit där nu då. X upphöjt till 3 minus 3 med 3x. Så har vi där. Har vi det? Som ni ser. Det ser ut så. I negativ 1 är det positiv 2. Och det ska gå igenom 0. Som vi har gjort här. Så. Ni kan göra bättre naturligtvis. Men jag vill bara visa med mina räknare så att ni förstår.